31, 38 eller 31, 51. En funktion har största värde 5, alltså största. Y är lika med 5. Så skriver jag största. Värde hela tiden handlar om y. Och minsta värde, så y är lika med negativ 2. Minsta. I intervallet x är större eller lika med negativ 4, men mindre eller negativ, mindre eller lika med 4. Skissa en funktion som uppfyller detta om det minsta värdet ligger på intervallgränsen, men inte det största. Oj. Ska vi titta? Har vi ju x är negativ 4, 1, 2, 3, 4. Sen 1, 2, 3, 4. Okej. Okay. Minsta värde skulle gå i den. Vad säger det? Skissa en funktion som fyller detta om det minsta värdet ligger på intervallgränsen. Så vi tittar om det här är negativ 4 och negativ 2. Det kan vara där. Och sen det största värdet är 5, men inte där. Så det kan hända. Det kan hända någonstans här. Det spelar ingen roll. 1, 2, 3, 4, 5. Det kan hända där. Det kan hända det är så. Men jag kan inte gå närmare än när det är 4. Så har jag max här. Jag kan inte gå mindre än negativ 2, så när jag har 4, jag kan gå så. Så. 4 är negativ 2 också, det kan jag göra så. Ja, just det, jag kan göra så. Precis. Nu ska jag göra det riktigt. Det kan se ut så. Det minsta är där. Det kan hända. Men inte den största värde. Ja, det är inte gränsen. Och det är ett exempel är det. Ett annat exempel är när jag har, det här är jag 4, 1, 2, 3, 4, här är det nu. Negativ 2, det är minsta. Och någonstans är det 5, till exempel här. 1, 2, 3, 4, 5, det kan vara där. Ja, så det kan gå. Så. Sen 1, 2, 3, 4. Det kan gå att i 2, 1 så har jag här. Så jag kan göra så. Jag är fortfarande inte det minsta. Och sen 4 går så. Så. Så jag har fortfarande. Det ser olika ut. I er bok så har de olika, har de gett bara ett exempel. Jag har gett två exempel här. Och tredje i er bok då. Så har ni tre exempel.